Jag vet inte vad man ska uttala det, men vi säger att det är sådär. Okej, som sagt, innan vi börjar spela det här. Det här spelet har ju en liten, liten historia i Project Game Boy. Ljudet man backar, inget trevligt. Jag ropade hem en lös kassett av Cat Trap i våras på Tradera för 60 spänn. Det här är ett spel jag letat efter, så det var jag väldigt glad över. Ja. Sen var Weird Wolf så snäll att och poängterade att det låg ute kartong och manual på eBay i England som inte kostar allt för mycket. Så den här ropar jag hem. Sen spelar Weird Wolf igenom Cat Trap på sin GB Boy Color. Och nu är det dags för mig att ta tag i Cat Trap också. Tjena Quarth! Har du missat massa Game Boy GT för det spel? Cat Trap är fantastiskt. Nu börjar vi spela Cat Trap. Över en timme Cat Trap idag. Uppdaterat. Nu kör vi. Jag måste spela tjejen, så enkelt är det. Play one. Hur uttalar man det här? Cat Trap? Nej, jag säger Cat Trap. Cat Trap. Så det som händer i det här spelet är att man spelar den lilla cat-tjejen. Och man ska inte helt enkelt döda alla fiender. 7 sekunder. Och det man kan göra är att man kan backa tiden. Så skulle jag knuffa ner det här blocket nu och jag vill ha det ogjort. Okej, jag får inte backa vad som helst. Jag kan backa ibland i alla fall, så enkelt är det. Så det här är lite som Braid ungefär. Snotcrow! Med en prenumeration. Tusen tack Snotcrow. Välkommen till Linkarmén. Nu har du massa snygga emotes. Tusen tack Snotcrow. Du la ju den första officiella donationen innan jag ens började streama. Du hade donerat 100 spänn till Project Game Boy innan jag ens hade suttit framför kameran den första gången. Så tack igen. Selrig with a host. Welcome Selrig för fan. Tolmqvist. Åh, spel kommer jag ihåg. Backa tiden är en fantastisk feature. Finns det något annat som har samma koncept? Ja, men precis. Det är ju Braid, det gamla indie-spelet. Fanns inte detta på NES? Jag tror inte det finns på NES. Så här blir ju problemet. Jag tror att om jag gör så här. Precis. Nu är jag körd. Så det här måste jag restarta för att rädda liksom. Så det här utmaningen ligger helt enkelt. Att man ska förstå hur fan man ska göra. Jag fattar inte när jag får lov att backa och inte backa dock. Men som Mo sa, det kanske är dags för lite. Inte idag, men kanske imorgon när det kommer bli det här hela dagen. Då kanske vi kör lite musik. Ja, någon Prince of Persia, jag kan faktiskt ha det. How was your stream, Selrig? Did you play? I think you played the Chip 'n Dale earlier. No, I can hear you! Thanks for host, Selrig. Konstigt att det inte funkar. Hinner du klart med detta innan Zelda? Vi hoppas på det, Quarth. Annars så kommer jag att spela klart det någon gång. Någon annan gång. Det kommer inte spelas på tisdagen efter Zelda. Då är det faktiskt Darkwing Duck som Haunted har valt. Victors bror, tack. Sands of Time. Ja, just det. Sands of Time kan jag marka. Yeah, getting better than Chip 'n Dale, definitely. Finally, yeah. Good to hear. Men precis, hur... Där kunde jag ju backa. Jag backar på A. Vad fan gör jag på B då? Jag backar på A, inte... Jag ska kolla i manualen. Nu ska vi reda ut det här. Så på tisdag blir vi farliga. Let's get dangerous. Lasse med läcker linkandon. Nu kollar vi manualen här. Ska vi se vad fan som står. Är det något liknande?
Ja, på typ tyska eller någonting så. Och Ladsa Wovfjö nu. During play, rewind action. B button, forward action. Så B spolar fram och A spolar tillbaka. Hur var retrogathering? Hitta ni något skoj? Jag köpte lite lösa gamebook-setter. Inget märkvärdigt. Och Emily köpte en jäkla massa Resident Evil-grejer. Yeah. No new PBs yet nu. Thanks for good luck, Selrig, by the way. Nu ska vi se. I like that you all, always almost tag me in there. Så där blir det. Jävla skönt att man kan spola tillbaka alltså. Blir någon gaming annan vidare från Nix? Jag var där utan någon granne. Det var bara jag och Emily. Och jag känner mig inte bekväm med att filma på mässor utan Emily eller David. Det blir bara en konstig video skulle jag säga. David skulle ju vara med, men han fick ju ryggskott. Nu ska vi se, var det där smart? Ja, det var det. Jag gjorde det av misstag och så klarade jag banan. Good luck kommer jag använda mycket. Wow! Den är bra, good lucken. Hej, Applup! Nu ska vi se. Var det där jag skrev att det var typ... Och den där måste jag ta sist, annars kommer jag inte upp igen. Alltså det är superskärmigt det här spelet. Frågan är hur svåra de svåra banorna är. Alltså de svåra quirkbanorna var ju ruskigt svåra. Sen är det 100 banor va, jag inte minns fel. Och så är det något sorts... Tar man output password för att få se lösenordet? Antar jag då. Pusselspel där man får mörda saker. Gud hör bönen. 100 banor. Nu ska vi se. Då ska man göra så där. Ska man se att det här tänket börjar komma i kapp efter ett tag också. Musiken är ju lite skränig, så säg om det är väldigt hög musik. Huh? Okej. Okay. Så bara jättekonstigt ut. T-dogga, tjena. Jag tror att det är olika musik förresten när man kör tjej och kille. Så jag kanske ska alternera mellan dem. Ja, det ska jag nog fan göra. Köra tjej ena banan och sen kille andra banan. Så får vi lite. Det stämmer, T-dogga. Nu är det nästan 3 veckor snart har jag suttit och kört lite bonusspel. Extra spel. I väntan på nu på lördag. Jag ska spela Zelda. Då blir det Zelda hela dagen. Och när jag klarar av Zelda, då är 50% av de 136 SCN-märkta Gameboy-spelen klara. Halvvägs in i Project Gameboy alltså. Halvklar. Har du inte tillräckligt med spel klar av? Nej, jag ville klara av mer spel. Lite mer spel jag var intresserad av. Som förmodligen är lite bättre. Nu ska vi se. Då får man göra så här först. Då säger inte många barn som jag kör ordentligt fast. Mellan 5 och 10 av alla 100. Men det låter jättebra, Weird Wolf. Link's Awakening såklart. Link's Awakening. Mitt favoritcella. Det ser ut som oliver. Är det oliver eller? Kanske vi killen här varannan. Jaha, har andra? Jag älskar att han står och flexar så här också. Och så står det lilla spöket bara jucka på stenen. Skönt för han. Jaha, han flög. Okej. Killens musik var ju mer harmonisk. Ja. Tycker jag. Men jag har typ bara spelat tjejen så jag... Oj, nu råkar jag sätta igång utan att välja henne. Vi tar en två på raken. Oj, nu ska vi se. Select gör ingenting. Start. Scroll. Okej, det var inte mer än så. Obas! Blir det inget Dragon Slayer köp av Karin? Jag har ju redan det spelet, Obas. Jag tycker det räcker att ha ett av det där fantastiska Dragon Slayer. Nu ska vi se, jag behöver 2 stenar. Det måste bli sådär. Har du bytt titel på spelet?
Vad sa du? Har du bytt namn på vilket spel? Ja, det ska jag göra. Åh nej, nu gjorde jag fel. Let's rewind. Klarar på en dag. Det är tanken till dagar. Oj, jävlar. Nej, jag gjorde fel. Ah, vi tar reset. Det blir för mycket att spola tillbaka. Alltså när man kollar How Long To Beat så står det att spelet ska vara ungefär 14 timmar. Vilket jag tycker låter väldigt långt för Link's Awakening. Men med matpaus, toapaus, Dr. Pepper-pauser och jag börjar klockan 9 på morgonen, då börjar jag vara klar ungefär vid midnatt. Så jag tänker försöka pressa hela Zelda. Om jag av någon jättekonstig anledning inte kan fortsätta streamen. Det kan vara allt från att jag blir trött eller alldeles för hungrig eller jag vet inte vad. Då får vi avbryta streamen liksom. Men jag räknar med att klara spelet på lördag, ja. Nu ska vi se. Vad vill de jag ska göra här då? Jag kan inte gå dit 10 timmars spel. Precis som det ska vara. Okej, vi lägger den. Okej, så där kan... Wow. Okej, restart. Hörde jag Dr. Pepper paus? På lördag, ja. På lördag vi... Förlåt, jag avbryter dig. Fortsätt. Nej, jag var klar. Fluff, du ska använda Windcrest. Härnäst. Vill jag minnas. Hur hade de tänkt att jag ska komma till den där finen? Ska jag göra sådär och sådär? Sen behöver jag ett block för att... Nej! Nej. Har du lirat Kurikurikurin till GBA? Yes, det har jag. Det är jävligt roligt faktiskt. Det är riktigt underhållande. Det känns ju som att det här är rätt. Nej, jag skulle rensa där i början. Åh, jag gjorde fel i början. Ja, men då så. Maria, han gör på en av den tecknade serie. Kan jag inte placera vilken? Så här måste jag göra. Du! Jedi Bacon! Jag kommer inte skicka ditt paket imorgon tyvärr. För jag tog med mig en tom kartong från jobbet och den glömde jag på bussen. Så jag hoppas det är okej att du får vänta på ditt paket en extra dag. Annars får jag typ packa ett makaronpaket eller någonting, och det tror jag inte att... Det tror jag ingen av oss vill. Wow! Boom! Så där klarar man av den. Okej, tricket är ju den sista där såklart, eftersom att det är det enda som orsakar något problem. Ja, men Gamesmurf, det här spelade väl du när du var liten också, Emily? Det låg väl på någon sån här piratkassett du hade eller någonting? Det där? Nej, inte Catrap? Ah, okej. Då blandade du upp det med någonting annat. Trasig shotgun, den ska du ju använda för att få en riktig shotgun. Om vi gör sådär... Och det är... Nu ser jag. Skicka paketet i en gammal mjölkkartong. Skölja ut det underskattat. Är du sugen på kalaspuffar? But why? Why? Så här kan jag ju göra. Men varför vill jag göra så här? Hmm.
knuffa den kan jag göra. Vilket jag har gjort hela tiden. Det är för jag köpte det på Ica idag. Men näk, Rickard. Men näk. Hur går det i Castlevania egentligen? För där är jag helt körd liksom. Curse! Blurg! Om jag gör så där, så gjorde jag förut och det funkar inte. Men vi kollar outcomen av det en gång till. Då landar jag på han. Eller vem? Nej. Då kommer jag inte loss härifrån. Så det här är inte rätt heller. Det känns rätt att flytta den här. Tycker jag. Och gör jag så där, det här gör ju ingen skillnad. För då är på näst sista och kommer fram till doppelgangen en gång. Men fan svår. Ja, just det. Doppelgangen, han minns jag ju. Han ser ut också, Rickard. Ja, men det var ju bara sådär. Jag vet inte vad jag inte såg. Det går bara att gräva och slå i sidled, det stämmer. Någon som provat SNES Mini igen. Jag har gjort det lite snabbt. Kursk. Tycker det känns nice. Så jag har gett upp för idag. Påt bara Rickard igen imorgon. Det är bra att ha en break i spel ibland. När man har spelat för länge. Okej, så där ska man inte göra. Då vill de kanske att man ska göra så där och sen gå runt. För att sen. Nej, just det. Mosad tjej. Oj, inte en might move. Det är ju till och med. Det är ju till och med tisdag idag. Så. Och nu kan jag ju ta bort. Vi gör nog så där först. Och nu kan jag gå runt hela bygget. En gång till, Rickard, det är rätt. Det är rätta takter. Tunga titlar på sen. Saknas ju lätt 100 spel. Jo. Så är det. Men det är vad det är. Okej, det står en jävel här. Han ska man då uppenbarligen ta sist. Tror jag. Så om vi gräver bort där och sen lubbar vi runt hela jävla vägen. Det där var inte riktigt according to plan. Då ska jag förmodligen från högersidan. Nu ska jag prova. Nej, jag måste gräva bort det där först. Det kommer jag inte ihåg om jag tog höger eller vänster först förra gången. Nej, jag får inte flytta på den, för den är vägen för stegen. Testar vi så här. Nej, just det. Det här blir ju fan inte heller bra. För jag kommer inte tillbaka. Jag måste ta bort det här först.
Men den där... Den här stenen kommer lägga sig i vägen för stegen när jag knuffar dit den. Men jag får knuffa allt till höger då. Ja, men precis. Sparka höger hela tiden. Bam-ba-dam-ba-dam. Låter som en Kirby rip-off. Ja, lite kanske. Vilka var det som hade gjort det? Asmik, ja. Klipper du 21 för att du inte ska missa svenska Hollywoodfruar? Jag klipper alltid 21. Tisdag, onsdag, torsdag. Men om du anser att det är för Hollywoodfruarna så håller jag med dig. Är det öron eller horn? De är ju katter. De är små katter. Stenarna, nu kommer jag behöva stenar och knuffa ner här för att kunna gå till han. Och det får jag förmodligen genom att göra så här. Skulle jag anta. Frugan tittar på bonde, söker mu. Höjer ljudet på mina hörlurar. Ja, men precis. Det där spelet har du sagt till mig kort att köpa, så jag kommer göra det när jag hittar rätt. Iron playing this for Tiny 10. No, Tiny 10, it was a strike. How far were you supposed to beat? Eller how what stage were you supposed to beat? The entire game? No. Katter är onda. Och just det, och de här, de flyger. Och det är nog det den här banan ska visa. 1 till 20. All right. I'm always almost there. And now I did it all wrong. Det heter fru, men jag säger alltid mu. Alla vet att bönder väljer en riktigt fin ko. Vad fan. Nu blir det fel igen. Alltså de här kan jag lika gärna ta bort. Det känns som de kan orsaka problem ifall. Och sen så måste jag... Oh, nej, nej, nej. Ja, för gör jag likadant nu. Svårt. Guilty pleasure för kolla knappt tv, men fruarna kan jag inte missa. Varje program måste man ha 40 poäng på högskolebeteendevetenskap. Ja. Mitt och Emilys stora guilty pleasure av någon märklig anledning är... Lyxfällan. Akta dig för Lyxfällan. Alltså vi tycker det är så underhållande att kolla på. Jag vet inte varför. Det har alltid varit vår grej. Ja. Det var som idag, jag kollade på en repris och så kollade man på den som är nästa av den. Andreas bara, är det hon som åt så mycket ostbågar så jag vet inte faller ost på spåsar? Ja. Ja, det var det. Man har koll på de jävlarna. Jag sätter ner det. Okej. Ah, okej, han ramlade ner till den här. All right, det var spännande. Lyxfällan, eller hur, Creature Type Sorcery? Han till vänster där känns som han är ett minimalt problem. Det känns som den här killen kan vara ett större problem. Men det var han kanske inte. Okej, och jag måste förmodligen ta killen till vänster först. Och sen ska jag komma ihåg hur fan jag gjorde det där. Jobbig månad ekonomiskt, ju fobla, så hoppar prenumeration denna månad.
kommer jag nästa. Det är helt okej, okay, Fobla. Det är frivilligt att prenumerera. Tack för all stöd hittills. Så är det bara att ta tag i det igen när du är sugen. Känns inte så farligt att lägga upp en 500 på ett spel någon gång med 86 papp på månaden. Nej, eller hur? Jedi Bacon. Det stämmer. Det finns en klassisk lyftfärgklipp på YouTube där en kille till ett säng säljer sina spelkostnader. Binder och Donne, den äter upp en från insidan. Jag och min fru har varit där. Men du vet hur det är. Från ett beroende till ett annat, eller hur? Har ni sett Byxfälla? Nej. Det låter som något dåligt. Den här tänkte jag att jag skulle knuffa till höger, men det kan jag inte göra. Jag kan knuffa den till vänster. Men mitt favoritavsnitt av Lyxfällan är ju det där paret som i varenda klipp har en varsin klassisk vargtröja på sig. Nej, hundtröja var det. Hundtröja till och med. Ja, varenda tröja är en hund på. De bytte hundtröjor hela tiden. Kent Ansida var jätteroligt. Gjorde jag så här? Ja, gjorde jag. Själv som jag gör med tvn. Med tvn går. Finns skadliga beroenden och sen finns det Dr. Pepper. Jag har ju knappt druckit Dr. Pepper sen efter sommaren ju. Vargtröjor är awesome. Ja, när rätt person bär dem, Kåre. Ja. När vargen ylar mot målet. Och en indian. Tjena, kille. Typ. Nu ska vi se. Han står där och de står där borta. Jag antar att vi gör så här. Kul att du kan få en stenbumling. Ja, det är inte Boulder Dash där. Det är okej att få en stenbumling i huvudet. Och han antar jag att vi fixar på det här sättet. Att inte sålde tröjorna hade löst alla. Självklart ska man ändå supporta det bästa man kan. Det gör det genom att sitta här och snacka skit, Fobla. I approve varje tröjor, säger Weird Wolf. Jag förstår det. Of course. Okej, så problemet på den här banan är den här killen. Som jag på något sätt inte kom åt. Okej, den killen är problemet. Men jag tror att det som jag gillar med Lyxfällan, det är att man får se fallar och gått helt helskotta för dem. Men det går alltid att ordna upp det liksom. Jag blev lite glad över att det går att ordna upp situationer. Oavsett hur det går, typ. Då ska vi se. Då ska det här stenblocket hit bort. Kalaspuffar. Då måste jag köpa kalaspuffar i helgen. Vargwolf, sa jag nästan. Weirdwolf. Nej, jag fastar nu. Då måste vi ta en sist. Apropå hemska allt, Hawaii-skjortor är nöjda. Hawaii-skjortor, ja. Sen är väl programmet lite upp. Jo, självklart, Korth. Det ska ju vara kul att se på sådär, liksom sådär. Kalaspuffar i kräm. Åh, fy fan, vad äckligt. Det är ju verkligen socker och socker. Åh, vad slämmigt. Nu ska vi se. Han här gör man väl bara så här med. Så är han GG. De där två kan jag döda genom att hoppa in till höger. Så ett stort problem här är hans. Svedlund! Välkommen tillbaka för femte månaden. Tusen tack, Svedlund. Ja. Välkommen tillbaka. Välkommen tillbaka, känns fel att säga. Man säg bara tack. Kanske ska jag göra istället. Kräm är vidrigt, förlåt mig. Usch, har ni sett den där Mr. Gimmick som ligger uppe? Någon gissning på vad den... Nej, jag har inte sett det. Så ligger den på Tradera, eller? På tal om... He Bloody Candy and everyone else with the hype. På tal om den så passerar jag här ändå en äldre man, kanske 60, iför en Batman-luvtröja, cowboyhatt och vargjacka. Åh, herregud. Finns det sånt ens? Han har haft kvar dem. Han har haft kvar dem hela sitt liv. Uh,
Ja, jo, men när man är i den åldern, då är det bara att köra. Då är det bara att köra. Jag tror jag ska göra så här. Vilda västern. Är den typ superfin, antar jag. Nu blev det något galet här. Ledande bud 16 000. Ja, de har ju gått för mer, tyvärr. Mr. Gimmick. Någonting blev ju galet här. Om jag dödar han. Alltså jag kommer inte tillbaka. Gjorde jag så här? Ja, jag gick på han. Mnäk från spelhörnan. Det känns ju som det här är på rätt väg. De två där nere till höger måste man nog ta sist. Jag tror man måste ta han först. Jag ser ingen annan lösning. Och lämnar jag den här stegen. Lämnar jag den här stegen, då kan jag aldrig komma tillbaka till den. Om jag inte gör... Ah, nu ska vi se. Jag kanske ska fippla med de här först. Dunk. Dunk. Så, nu har jag byggt en bro där. Och då kan jag gå runt. Jag vet inte om det här kommer lösa problemet, men vi provar. Jo. Bam! Okej, okay, bara två fiender. Du är bra flow, en femtedel av spelet. Ja, den lätta femtedelen, Werewolf. Helt absurda nivåer i spel. Ja, är det hur korrekt? Det stämmer. Fördelen i alla fall, det spelar ingen roll om man stänger in sig själv. Nej! Det spelar ingen roll alls. Nu ska vi se. För att jag ska döda han så måste jag bygga en bro. Ja, fasta priser, Core Dogs, kan man aldrig riktigt gå på. För i praktiken skulle jag kunna lägga ut... Jag skulle kunna lägga ut Catrap-manualen för 40 000. Köp nu på Tradera ikväll. Och då börjar folk snacka om att den ligger ute för 40 000. Vad är det speciellt med den? Så man kan aldrig riktigt snacka fast priser. Tycker jag. Åh, jävlar. Så där ska jag inte göra. Jag behöver inte resetta ens. Det kommer vara som pissenkla. Du fattar ju spelet. Du kommer göra... Så du kommer... Okej, okay, nice. Uppmuntra för... Ja, timern är även inne. Uppmuntra för kommande... Ja, den har fan... Oh, jävlar vad länge man måste sitta med en bana då. Undrar om det är rätt att göra så här. Nej, jag tror inte det kommer säljas för det spelet. Eller för det priset.
Jag vet vad Dave köpte sin för. Och det var många, många år sedan. Så det är billigare nu helt klart. Eller dyrare nu helt klart. Vad fan, hur ska jag göra det här då? Så länge jag inte flyttar den där stenen. Så länge jag inte flyttar den där stenen så kan jag alltid gå runt så här igen. Så då är frågan om jag bara ska göra sådär. Och sådär, och sådär, och sådär. Hur blir det här bra? Nej, nu kommer den. Någonting blir fel här. Ja, eller hur, trådmusik? Den närmar sig. Åh, vad har jag gjort fel här? Ska jag gå runt ett varv igen? Nej. Det kommer inte ge någonting. Knuffar jag ner den stenen, då är vi tillbaka på ruta 1 igen. Så när jag står där, vi testar att gå så här. Tjena Palt Warrior, god kväll, god kväll. God kväll till Catrap. Ja, det är något jävla förarbete jag inte har gjort här. Restart. Man börjar där, men tar jag bort sanden till vänster, då pajar jag bron som jag behöver. Så den där får jag inte ta bort. Frågan är om någon anledning ska låta den här blocket vara kvar. Omöjligt, säger Rickard. Han sitter och spelar Castlevania. Impossible. Nej, den där sanden måste ju bort. Och jag antar att jag måste börja så här. Nu har jag gjort exakt som jag gjorde förut. Exakt som jag gjorde förut. Så just nu kan jag inte förvänta mig något annat än failure. Går jag runt hela vägen så här, då händer inget annorlunda heller. Och det enda jag kan göra är att knuffa bort sanden där. Och landar jag här, då är jag fast där. Så nu kan jag aldrig knuffa på de här stenarna. Castle Menachia. Nej. Menachervini. Någonting gör jag ju fel i början. Men återigen, jag kan inte knuffa på den här. För då har jag inte bron som jag kan gå där uppe med. Hehehe, det är skitknick. Men om vi skiter i att knuffa den där. Fast det spelar ingen roll heller. För nu är vi i samma situation igen. Det enda som gör nu är att jag kan gå till... Nej! Yes, tack Exlo! Tack för att kolla förbi. Undrar om jag ska ta... Nej, jag kan inte ta bort den där först. Yes, yes, Cordova. Tack för att du kollade förbi. Vi syns imorgon. Stubben pratar med K. Hur kan jag ha tillgång till dina emos utan att vara med och linka med? Något är skumt med min prenumeration. Det går tyvärr inte nu, säger Jimmy. Den där är ju subscribers.
subscribers only, de emotesen. Enkeria, välkommen. Cat Trap, en av mina första fame gamerspel. Ghostbusters, Turtles, Kidikerus och Gremlins 2. Klarade du av Cat Trap när du var liten, är frågan. Här ser jag ju inte riktigt vad jag ska göra, alltså. Nu kan jag gå runt, men det gör ju ingen skillnad. Nej, för då ramlar jag ner där igen. Ja, jag använder ju din emote. Det står bara Heroes Hype hos mig. Så frågan är, du har prenumererat, va? Så din prenumeration har gått ut, men din webbrowser kommer nog ihåg. Men jag ser inte, kollar du i den här lilla chattrutan så ser du att... Så man kan fortfarande skriva dem där. Vi köpte det i Grekland. Fassan prutade ner priset som fan. Nice. Jag vet att sånt där har buggat för mig också när jag har resubbat på folk och grejer. Vad fan är det jag inte ser på den här banan då? Återigen, jag kan inte ta bort den här. Jag kan inte ta bort den här, för då... Jo, det kan jag. För jag kan gå i stegen istället. För fan. Batman The Game Boy var riktigt nice. Ja, Batman. Batman The Game Boy är riktigt nice. 100% rätt. Står att jag är permanent fortfarande trots att det löpte ut häromdagen. Vi gärna resubba för att undersöka lite. Ja, Twitch är ju Twitch tyvärr. Det kan ju krångla. Det kan ju krångla. Gör en Ctrl FM i webbrowsern istället för bara en FM. För Ctrl FM rensar någonting som gör att det kan bli lite annorlunda. Grusove, skapa ett extra sväng innan du sova. Yes, Grusove. Menäk för fan. Nu har vi ju den här stenen att leka med helt plötsligt. Eller har vi det? Jo, det har vi. Ostmackan! Tack för 5 månader! Och tusen tack för fortsatt support. Oj, Nightbot har fel. Det fixar jag imorgon. Han ligger ju efter 2 spel. Nu är vi snart på Quirkbana 24. Nu ska vi se, den här jäveln, han flyger. Och för att vi ska döda han så behöver vi 2 stycken. Hur funkar Nightbot? Nightbot är ett program, ett plugin som du använder. Och när du tillåter din Twitch-profil att använda Nightbot så finns han i din chatt som moderator och... Sen sitter du helt enkelt på hemsidan och säger till vad han ska göra. Eller hon. Så löser Nightbot det åt dig. Sa du precis Quirkbana 24? Japp, Quirkbana 24 var hemsk. Och nu var vi på bana 23 här, så därför så tänkte jag att nu är det snart dags för Quirkbana 24. Så du hörde helt rätt. Nu har jag gjort fel här, så då är det bara starta om. Den här sitter och lirar Age of Empires 2 HD. Nice. Det var länge sedan. Det vet jag, Emily spelar massa. Age of Empires 2. Uh-huh. Jag är trött. Du ser trött ut. Det är en halvtimme kvar på Cat Trap. Tror du var fel sägning? Nej, du var snabb som fan där. Du var snabb som fan där. Jag tror du trodde för mycket om mig, Werewolf. Det här kommer ta sin tid. Frågan är om jag ska göra så här istället. Jag tror det här spelet är enklare än Quirk också. Faktiskt. Av sådana twerkar. Ja, varför inte? Nej, vi resetar igen. Det där kändes fel. Han står ju faktiskt och twerkar. Snyggt. Ja, just det. Jag gjorde ju så här först. Det där man får tänka på. Yes, dubben, tack för att du kollade förbi. Ha en trevlig kväll. Nu kan jag ju knuffa bort den här.
Bam, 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 bam. Jag tror inte jag fick göra om en massa precis som du gör nu. Nej, man kommer ju fastna på vissa banor som... Det blir så, man ser någonting och så ser den andra någonting som... Ja, du förstår vad jag försöker säga. Alltså grejen är, när jag knuffar stenen... Vi säger att det är enklare än Quirk och så kommer aldrig förbi banan 23. Alltså det var 30 banor i Quirk också, så det är... När jag väl har landat på... Fan, det här... När jag väl har landat på... Till vänster om stenen, då är jag fast där för alltid. Fan, jag tror jag gör något fel i början. Tror jag ska på något sätt få den... Kontroll plus FM fixade biffen. Tack så mycket, nu ser jag Jimmy. Eller Jimmy. Ja, välkommen tillbaka för andra månaden. Nu kommer snart Storfmusen där uppdateras med 98 subs. Det är 2 subs ifrån min utlovade 100 special. Och den kommer ju hända någon gång efter Zelda. Men det är 2 subs kvar. Om vi bara... Nu tänker vi utanför lådan. Ah! Bara jag säger att jag ska tänka utanför lådan så ser jag lösningen. Tror jag. Ja, och så måste jag göra så här. Det kan... Det är inte säkert att det blir helt rätt den omgången. Nej. Jag kommer bara visa... Hade jag gjort rätt först... det här kommer göra att jag inte klarar av det. Jag vill bara visa att jag är en sopa. Och det går snabbare att resetta än att backa tiden. För nu har jag förstört den gången där som jag skulle gått på. Jaha. Så jag måste... Jag måste först gå runt och förbereda den här. Zoop. Och sen ska jag bara låta den hänga kvar här. Det spelar jag så längst med... Är det Sword of Hope? Det tog väl typ 14 timmar eller någonting sådär. Mystic Quest tog väl upp mot 12 timmar tror jag. Snyggt. Nu kommer vi till Quirk bana 24, a.k.a. Cattrap bana 24. A.k.a. same same but different. A.k.a. same same but... Kolla, jag sitter fast direkt åt ni. Oj, oj, den här banan är blixtsvår. Det kan vara så att det var den där finen jag skulle ta sist också. Så går vi så där. Ja, jag ser lite grejer jag borde göra. Nu går du vila lite på soffan. Ja. Vila så gott. Lycka till Fluff, nu finns jag på Twitter. Nu ska vi se. Och, nej, den där ska vi ta sist. Nu är det nog rätt läge att ta den här. För nu har vi... Nej! Instängda. Tar jag han där, då kommer jag inte kunna komma tillbaka. Då är det någonting. För kolla här nu. Då gör jag så där. Ja, men så där. Och sen gör vi så där. Nu är ju den här i vägen för mig. Då har jag förmodligen gjort någonting fel här i början. Om man testar så här då.
Nej, vi startar om. Den borde ju gå dit. För jag, vilket typ av pusselspel tycker du är roligast? Oj, bra fråga. Egentligen tycker jag nog inte att Tetris och Dr. Mario är bäst. Om man ser till rent upplägg. Det här upplägget är rätt schysst. Men... ja, jättebra fråga. Där har vi Mystic Quest 12 timmar 40 minuter. Stormmoose the Game 12:30. Boulder Dash 11:49. Har Mystic Quest tagit längst tid? Alltså, tack Ostmackan för uppdateringen. Zelda kommer nog ta längst tid. Alltså Boulder Dash. Boulder Dash, vilket spel. Alltså den här måste ju... den måste ta sist. Det, jag ser ingen anledning att jag ska döda den nu. Och förmodligen Lullo. Ja, Lullo har riktigt bra upplägg faktiskt. Såna typer av spel gillar jag. För den kan jag ju... nu gör jag förmodligen exakt som jag gjorde förut. Själv då? Quarth, by the way. Nej, när jag är på andra sidan... släpptes Lollo på Gameboy? Ja, det gjorde Path Warrior i Japan och i... större delen av Europa. Jag tror aldrig det kom till USA. Något som är jättelustigt med det spelet. Jag tror att den japanska versionen har ungefär 50 banor. Och den europeiska fick typ så här 140 banor eller någonting. Jag tror jag såg någonting med... för jag var... nu ska vi se här, Gamesmurf. När man är här uppe... jag kommer ju till den här sidan. Så... jag tror jag ska frigöra den här. Nej, det blev fan stopp där. Men det kändes som det där kunde vara någonting som var rätt. Eller så gör vi... nej. Vi använder den här. Nej, det är inte heller rätt. För nu blir det nog samma sak igen. Nu provar jag bara det här för jag vill se vad som händer. För nu kommer vi inte åt... och den här stenen kan vi aldrig knuffa förbi den här stegen. Så den ligger bra där den ligger. Det känns som lösningen har med det här blocket längst upp till höger. Har du löst det, Gamesmurf? Fan. Det där måste vara rätt. Det är olika idéer som Tetris och Mario Columns. Backa är nice. Sen är det typ en Quark Catrap. Men inte lika plocka upp en kvart och lira som Tetris. Sen tycker jag om spel som är kul. Ja, Puzzle Quest är fan bland det bästa jag spelat. Puzzle Quest är riktigt bra. Verkligen. Problemet är att det får all... det får inte ligga två block på det här blocket just nu. För då... men om vi gör så här istället. Vi placerar den där. Nu kan vi kanske ha någonting på gång här. För nu har vi frigjort det blocket. Heter det Adventure of Lullo eller bara Lullo på Gameboy? Jag tror det heter Adventure. Jag kan hämta Path Warrior så kan vi se direkt.
Adventures of Lollo heter det. Palt Warrior och sådär ser det ut. Bästa av Portal 1 och 2 är ju en klass av sig själv, Speedmouse. Och då tycker jag faktiskt man ska ha spelat Portal 1 före 2 såklart. Kan jag göra så där bara? Blir det här bra? Ah yeah. Jag sa att nyckeln var den längst upp till höger. Det var ganska logiskt kanske när man såg lösningen, men... Okej. Okay. Här är förmodligen där man ska gå in i... Ja, precis. Så det där ska vi göra i slutet av... Slutet av allting. Förslagvis kanske vi börjar längst upp. Och vi kanske gör så här. För att låsa upp gången in till hand. Men nu har vi ingen gång in till hand längre. Då får vi göra så här. Och nu vill vi spöa skiten ur hand. Yes, Quarth, tack för att du kollade förbi. Hoppas att du har kollat på lite Zelda på lördag i alla fall. Någonting blir ju galet här. Alltså, skönt att kunna få spola tillbaka här. Helt sjukt. Apropå Bam Bam, Flintstones har vi kvar att spela i Project Game Boy också ju. Passa på nu att prenumerera fram till lördag och vinna en grym och fin dosa från 8BitDo, som Hellan säger. Alla prenumeranter har chansen att vinna en 8BitDo-dosa, en SNES-dosa från Hellan. Det enda nu vi vill göra är att prenumerera, så kommer Hellan dra ett slumpvalt nummer mellan 1 och 98 just nu för stunden. Och drar han erat prenumerationsnummer som bara jag kan se, så kommer ni vinna dosan som Hellan kommer skicka till er. Lördagen kommer bli episk. Jag bunkrat gottis för hela dagen. Fan vad kul, Palt Warrior. Vi fick ju läsk av Weird Wolf för hela dagen. Så där kommer vi smaka av. Vad hette de? De hette Guldis och Rio, och sen har vi varsin Portello också. Och så kommer jag köpa Dr. Pepper. Och så kommer vi köpa godis. Och så Emily kommer köpa Chop Chop såklart. Och oj, ja, det kommer bli en grym. Ja, vi har ännu mer Portello. Tack Obas. Lördagen kommer bli grym. Ja, tack Obas. Och Werewolf också såklart. Jag swishar en muta till Hellan. Det är mellan dig och Hellan, Gamesmurf. Rigged. Nu ska vi se. Undrar om vi ska ta bort den här sanden först. Eller? Nej. Förmodligen. Det var så lie. Nej, jag tyckte det var jättekul att det kom en massa läsk till oss. Faktiskt. Nu ser jag problemet att vi inte kommer kunna döda det där spöket riktigt än. Så förmodligen... Eller jo... Nej, nu är jag fast där! Har du några Dragon's Lair-prylar? Jag tror spöket längst ner till vänster måste dö först. Och hur jag löser det vet jag inte riktigt än, men... Det bör bli så där. Jag tror starten är bra. Frågan är om... Nej.
Det känns ju mest logiskt att bara göra sådär. Ingen Dragon's Lair. Nu vet jag att jag gör exakt samma sak som förut. Ja! Men det där hjälper nog inte, för det där spöket inte dött än. Alltså kanske... Jo, det här går nog fan. Bam! Jaha. Scroll. Det står en stackars mumie där. Är det mumies eller vad är det för någonting? Jag ser det som mumier. Nu bara vi röjer lite på mofär och ser vad fan som händer. Vad tycker folket om Dragon Slayer på NES? Jag köpte spontant på grund av AVG:n. Oj, det spelade jag rätt mycket när jag var liten på AltWarrior. Men den stora frågan är ju, har du spelat det? Efter att du såg AVG:n spelade. Nej, det där blir fel. Jag tog mig inte ens förbi första scenen, sen gav jag upp. Ja, fan, Werewolf. Okej. Okay. Det får... Nu tog jag bara med tre sådana här för att kunna knuffa den så där. Ett redigt mögspel. Hoppas det är Dragon Slayer du snackar om. Och inte Cat Trap, för Cat Trap är ju fantastiskt. Hörde att P tog sig till RG och fick med sig kul. Ja, just det, Gamesmurf, det var ju du som fixade tågbiljetten med, var det sån här bonuspoäng du hade eller någonting. Den lilla tid jag är inne på lördag ska avnjuta dig på 65-tums TV:n. Är du nöjd med TV:n Hellan? Isn't there 111 in this game? That's right, Man of Mars. We're 28% done. But we still got Wednesday and Thursday stream. Weird Wolf in the chat finished this game a couple of months ago, and he more or less said there's just a couple of levels that's really hard, and the rest of the game is more or less the same difficulty. So this could go good. I don't know. Battle Unit Zenith took 22 minutes to beat. I'm happy with that. Nu är det dags för lite ding-dong. Jag vet vad som är på G. Palt Warriors profilbild. Hellan, japp, jag är riktigt nöjd att spela nya spel 4K och HDR10. Då tar man till spel till nu. Palt Warrior, tack för bitsen. Och Ultrafail tackar för sig. Och Dr. Light ding-dong är den nya chatten. Du borde nästan zooma in det mer också. Men den där profilbilden är ju episk. Efter Mega Man 5 genomspelningen. Nu bara jag springer runt där och kollar. Precis.
han där uppe måste vi sätta stopp på. Yes, katten Fluff, har det gott. Det känns som vi kanske ska göra så där. Och sen ska vi nog göra så här. Spider-Man Homecoming, 8 av 10. Har den nyss kommit på Blu-ray då kanske, eller ska han, eller hur kommer det sig att du såg på den? Jag tror jag ska få över en stenbumling till för att kunna gå över till andra sidan där. Men det där blir fel. Och det där blir fel. Då förstår jag att direktören har förhandsvisning. Det ingår väl i jobbet. Jag älskar att de har fyllt en låda med sand längst ner till höger. I och för sig, det är ju kattmänniskor vi spelar, så de har väl sina toa-behov också. Det känns som lösningen är att jag kommer över till vänstersidan. För där är det tre stenblock. Jag gillar att det var en ung Spider-Man. Ja, för det är samma Spider-Man som är med Avengers 2. Det bygger på den Spider-Man. Om vi knuffar en sten, då ser det ut så där. Då kommer sen bara gräva bort ett block där. Det gör ju ingen skillnad. Nu kan vi klättra ner. Japp, den ja. Vi kan göra så här om vi vill. Vilket jag inte ser någon anledning till för stunden. Hur går det med kissekatten? Bana 28 av 100. Men det är någonting jag missar på den här banan. Det är ganska kul att det är en timer på banan, så att när jag har sett det här så kommer den ihåg. Så jag har ju bara spelat den här banan i 3,5 minut hittills. Men vad är det jag inte ser? 100. Enligt Weird Wolf ska banorna inte bli så jättekluriga efter ett tag. Eller det håller typ samma svårighetsgrad hela tiden. Jag litar på Wolfson. Men jag fattar inte här alltså. 9 timmar och 53 minuter kvar på den här banan. Just. Det är det här, alltså. Det här tycker jag är märkligt. Jag har ju spelat i, nej, det blir 8 timmar och 53 minuter inblandes. Ja, det är schysst, Werewolf. Jag litar på ditt omdöme. Det är okej, Emil. Vi kom fram till vad du menar i alla fall. Alltså, vad fan. Det stör mig att jag inte riktigt kan flytta på de här stenarna. För när man knuffar en fiende, då byter man plats med han. Fast nu lyckades jag med någonting jag inte gjort än, tror jag. Vi backar lite här, ska vi se. Jag dödade den fienden när de två blocken var där. För vi har ju fortfarande han kvar där uppe. Yes, Hellan, ha en trevlig kväll. Vi syns imorgon.
Premiär imorgon kanske. Fan vad kul. Hoppar jag ner här nu så är jag ju körd. Då kan jag inte göra någonting alls. Och låter jag den stå kvar där, då kan jag exempelvis knuffa den. Nu så. Sådär, perfekt avslutning på kvällen tycker jag. Bana 28 besegrad. Efter 7 minuter, det går ju rätt snabbt ändå alltså. Timen stoppas. Ja. Och vi är klara för idag. Tailgater, Battle Unit CEO och 29% av Cattrap avklarat. Du fortsätter med Bloodborne, New Game Plus streamen. Mysigt spel, så kan man också kalla Bloodborne. Men visst, det är ett bra spel. Mega Man 13, det klockspel of Doctor Light. Snyggt, grymt. Tusen tack idag alla som kollade. 2 streams kvar. Sen blir det Zelda lördag. Och så har vi dessutom Emilys Pokémon stream på fredag. Kommer hon klara av Pokémon Fire Red på fredag? Det är ingen som vet. Just det, Weirdwolf, var det output password man tryckte på? Tack. Stoppa katt-timen. Katten ska gå på lådan. Vi lägger en host ikväll också såklart. Det är trevligt. Det är bara trevligt. Tack Weirdwolf, jag fixar det strax här sen. Jag måste ju representera Gameboy, så enkelt är det ju. Så vi sticker till Andy Svee och kollar vad han pysslar med. Jag vet att han sitter och nöter Mega Man. Så nu kommer ni höra massa. Väck valen med sig. Ja, det ska bli kul på. Tack för idag allihopa. Vi syns hos Andy. Peace out för idag.